Ja, Per. Ni hade ledningen och tappa ledning igen. 1-1 oavgjort igen. En besvikelse förstås. Ja, självklart är det så. På Olympia vill vi alltid vinna. Vi är väldigt svårslagna, vi förlorar väldigt sällan, men å andra sidan så vinner vi alldeles för få matcher också. Vad är det som gör det att ni har svårt att hålla en ledning? Har det spridit sig in någonting i självförtroendet mentalt sett? Jag vet faktiskt inte. Vi har väl både... Förra året var vi extremt bra på att aldrig tappa ledningen. Nu idag tycker jag att vi släpper in Djurgården i matchen på ett helt felaktigt sätt från vår sida. Vi gör en helt okej första halvlek, vi har bra koll på det andra halvlek, vi vet inte vad vi gör. Vi skapar inte en målchans och låter Djurgården komma in i matchen och skapa målchans. Och det var helt klart rättvist idag. Vår säsongen i stort då, om du ska plocka fram det du tycker har varit bra och det som har varit mindre bra, vad säger du då? Försvarsspelet tycker jag. Vi har släppt in väldigt lite mål. Bortsett från Malmö-matchen har vi varit klockrena i nästan alla matcher. Så att, det tycker jag absolut är en stor grej. Sen har vi har väldigt nytt lag. Det tar tid att bygga ihop. Det är många yngre spelare som kommit in och gjort det väldigt bra. Så det är väl framförallt de grejerna. Okej, och det som har varit mindre bra? Det är anfallsspelet. Vi har gjort för lite mål helt enkelt. Vi har producerat lite för lite målchanser i många matcher också. Så det är väl där det brister. Avslutningsvis då. Nu väntar EM för dig. Det blir en fantastisk resa. Ja, absolut. Vi får börja ladda för det imorgon när vi åker iväg. Det ska bli helt, helt fantastiskt på alla sätt och vis. Det ser vi fram emot. Hur mycket har du haft tankarna där redan nu? Ingenting. Det har varit fotbollen som gäller i Helsingborg fullt ut. Tack. Tack.